Som en karass. Ja, hallå. Ni har Kina mat där, va? Ja, det är klart. Gud vad bra. För det är fyra stycken som är lite sugna på det lite senare ikväll. Alltså. Jaha, vilken tid är det kan man hitta? Är vi åtta tiden kanske? Ja, det kanske skulle kunna gå bra kanske. Ja, och hur många är det så? Det är fyra stycken? Jag har fyra stycken ja. Och du har namn eller? Ja, jag heter Knurra. Jag har Knulla, ja. Nej, fan Knurra heter jag. Ja, det är samma.